Idag har jag tagit mig till den lilla orten Lundsbrunn. Här finns det mycket aktiviteter. Spa, vandringsleder och sen golfbanan. Från golfbanan ser man det blommande berget Kinnekulle. Lundsbrunns artrollsbana är en parkbana med stor variation och fina naturupplevelser. Berget Kinnekulle syns i horisonten från flera utav hålen. Så lyft blicken ibland, men tappa inte fokus, för det finns en hel del klurigheter på banan. Ja, det bästa med Lundsbrunns golfklubb, det är variationen. Och sen när vi har ett rikt djurliv. Naturfint överhuvudtaget, med en ravinkant och vi har lite vatten och fåglar och så här. Så att... Tittar man på grinerna, vad är det för slags griner? Stora, små griner? Eller? Ja, de är nog rätt så medel, men de ligger lite på tvärsan eller man säger. Så att, de är lite svåra att träffa. Man får tänka lite och titta och ha en strategi hur man ska spela hålet. Både hål 2 och 11 går genom en ravin som bildades för 400 miljoner år sedan. Ja, fint hål man kommer upp så här på höjden. Ja, det är jättefint. Det är en ravinkant här som klyver hela banan kan man säga. Det var ett lerskred här en gång i tiden då, så att då blir det så här. Ja, den 15 meter djupa ravinen är spår efter Sveriges största lerskred. Banans totala nivåskillnad uppgår till 35 meter. Och banarkitekten Jan Cederholm har format banan efter naturens förutsättningar. Här på Lundsbrunn är också miljön i stort fokus. Klubben värnar om den biologiska mångfalden och har en stor bevattningsdamm på banan. Vattendagen som vi har haft nu, det är vi visar och berättar om vårt miljöarbete på golfbanan. Där vi har olika projekt, biologisk mångfald, det är ett LONA-projekt ihop med Götene kommun. Och sen har vi ett LOVA-projekt där vi renar vatten. Vi tar hand om överskottsvattnet från åkrarna och som går ner i våran damm och som vi sedan vattnar ut på gräset. Så att eventuellt överskott av kväve och fosfor tar vårat gräs hand om igen då, så att innan det kommer ut i Vänern. Lundsbrunn blev utsett till årets golfklubb 2021 och anläggningen är verkligen komplett. Här finns moderna golfbilar, handigolf, ställplatser och en fin restaurang. Träningsmöjligheterna är riktigt bra och när ni kommer till ranchen, kom ihåg att testa den roliga boinkbanan och försök pricka veckans ord. Eller varför inte lyxa till det med ett besök på Lundsbrunns resort och spa. Det ligger bara en kort par fyra från klubben. Det finns olika golfpaket att välja på med boende och god mat. Och passa på att avsluta med en trerätters middag på restaurangen. Här jobbar köket med lokala råvaror och smaker för säsongen. Närheten mellan golfklubben och spahotellet är väldigt skönt efter en dag där ute. Själva banan, ja, det är en upplevelse med väldigt fin natur och utmanande golfhål. Men nu ser jag fram emot att slappna av och vila lite grann på hotellet.